Hejsan. Den här sidan tänkte jag visa er hur jag har gjort. Det är med inspiration efter ett moodboard som gick i svart och grått och guld. Jag kan flika in det så ni ser. Och här är lite av sakerna som jag har använt. Lite guldfärg, grått, vitt och svart. Och sen har jag också använt våtservetter. Jag har använt penslar men mycket våtservetter målat med. Sen till min fina Eiffeltorn så har jag Tim Holtz C6. En sån där stämpel och dies. Och sen har jag lite stenciler. Donna Downies Bubbles. Och ska vi se här, Stencil Girl. Så fortsätt gärna titta så ser ni hur jag börjar från en blank sida till en färdig.